Är ni redan här igen? Bra! Då är det ju dags för andra ljuset. För på söndag är det andra advent. Då tänder vi det då, Julia. Wow! Finn fem fel medan Sillis kusin spelar bjälleklang. Hitta de fem saker i bilden som skiljer sig från första till andra gången han spelar. Så är du med i våran adventstävling. Det blir ett fint pris. Lycka till!